Då hörs det bra också. Tack så mycket, Kalle. Och Carl-Johan Lindholm, Kalle Lindholm, du är ju prefekt vid institutionen för arkeologi och antikhistoria vid Uppsala universitet. Och du är också verksamhetsledare för Swedig Ark. Varsågod och berätta mer. Tackar, Åsa. Och så kul att det är så hemskt många med på den här dagen. Så det ska bli roligt att också gå in och berätta mer om ett nationell infrastruktur som vi har nyligen fått besked om att det har blivit beviljat av Vetenskapsrådet, att de kommer gå in med finansiering för att stötta arbetet med att konstruera den här infrastrukturen. Swedig Ark, Swedish National Infrastructure for Digital Archaeology, Digital Archaeology. Det är ett väldigt stort och komplext projekt. Kan informera lite om att vad vi gör i dagsläget. Vi fick beskedet för ett par veckor sedan och just nu så jobbar vi tillsammans med Vetenskapsrådet där för att utveckla de bidragsvillkor som kommer gälla för infrastrukturen. Vi hoppas att om det går bra att vi ska kunna sätta igång arbetet med att bygga redan tidigt i nästa år. Under kanske januari, februari, mars 2022 ska vi kunna sätta spaden i jorden eller vad man nu säger när man bygger infrastrukturen. Jag tänkte att det kan vara bra. Nu ska vi se om jag kan. Att före vi börjar liksom berätta lite mer om Swedig Ark, prata lite om liksom vad som är förutsättningarna för forskningen. För det här är en forskningsinfrastruktur och det är Vetenskapsrådet väldigt noga med att berätta att det liksom, man söker finansiering för forskningsinfrastrukturer och väldigt mycket i uppdraget ligger att försöka tänka ut vilken typ av forskning som kommer kanske ske, inte idag eller om 5 år utan till och med 10 år framåt i tiden. Att man på något sätt ska försöka förutsäga vilken typ av forskning som kommer genomföras och då ska infrastrukturerna möjliggöra den forskningen. Det hänger också väldigt mycket ihop med att man ser att förutsättningen för forskningen idag är att vi jobbar med en ökad internationalisering. Man vill jobba, precis som Åsa var inne på tidigare, med Europa, särskilt kanske i dagsläget. Man har också att forskningen bygger mer och mer på att man genomför forskning med externa forskningsmedel, det vill säga att man söker medelkonkurrens. Man vill också att de här forskningsmedlen kanske inte, att de ska mer riktas åt samarbeten mellan olika lärosäten. Men inte bara mellan lärosäten utan också lärosäten och det omkringliggande samhället. Så att fler och fler av de här forskningsmedlen bygger på att man ska liksom bygga större komponenter. Det kan handla om forskarskolor, det kan handla om forskningsmiljöer eller forskningsinfrastrukturer. Väldigt ofta så är de riktade utlysningar. Man kan se lite nu från den senaste forskningsproppen att Agenda 2030 och Parisavtalet utgör viktiga referenspunkter för prioriteringen i forskningen. Och att man ska ge kunskap som ger beslutsunderlag för att balansera och integrera ekonomiska, sociala och miljömässiga dimensioner av hållbarhet. Och det här är någonting som om vi säger universiteten och forskningsprojekten måste förhålla sig till, att vi har en viss styrning. Och väldigt stor del av den här styrningen som har kommit under de senaste åren, det är det att vi måste sträva åt ha öppen forskningsdata genom principen om FAIR. Att man ska liksom ha en sorts guidning genom de här FAIR-principerna. Och där berättade Åsa väldigt bra, tycker jag, under hennes föredrag. Så jag kommer inte gå in så mycket ytterligare på det. Men det man kan säga är en konsekvens av det här, det är ju det att redan nu när man vill publicera någonting så har det blivit ett krav att samtidigt som man publicerar sin artikel så publicerar man också den data man har baserat artikeln på. Så att jag och en doktorand och en kollega, vi fick nyligen en artikel refererad för vi hade inte nämnt att vi skulle liksom publicera datan som den baserades på. Men när vi sen kunde korrigera det och säga att vi ska publicera den parallellt, då genast blev accepterad för publicering. Tanken, själva motorerna för att driva det här med öppen forskningsdata, det är tänkt då att det ska vara de här forskningsinfrastrukturerna som ska vara ganska stora.
Det är viktigt till exempel för de här nationella svenska infrastrukturerna att de representerar inte ett lärosäte eller ens två lärosäten, utan det ska vara ett nationellt intresse. Och det nationella intresset, det prövar man genom att man har en behovsinventering. Vetenskapsrådet har genomfört en behovsinventering och historien bakom just den här infrastrukturen, Swedigark, är egentligen 4-5 år sedan då vi liksom kontinuerligt har anmält att det finns ett behov av en stor nationell arkeologisk infrastruktur. Vi utgår väldigt mycket i bygget av vår infrastruktur att vi har stora utmaningar. Vi försöker förhålla oss till de här hållbarhetsmålen. Att vi just har en stora utmaningar som är kopplade till globala miljöförändringar. Vi har klimatförändringar, vi har reducerad biodiversitet med mera. Och att det krävs en ny typ av forskning för att bättre förstå de här processerna. Särskilt forskning som kanske baserar sig på långtidsperspektiv, det vill säga de arkeologiska perspektiven och inte de här samtidsperspektiven. Väldigt mycket av de överenskommelser som styr, ska vi säga, ganska globala, det är någonting som jag tror att väldigt många känner till, de här hållbarhetsmålen. Och ibland kan det kännas knepigt att förhålla sig till de här hållbarhetsmålen som arkeolog eller paleoekolog. Kan kännas, hur ska jag få plats i det här? Det känns som att det är så mycket samtidsorienterade frågor. Och där bygger Swedigark på tanken att om man bryter ut de här så ser man att det finns en massa komplexa förhållanden i de här hållbarhetsmålen. Och flera forskare beskriver också att lösningar för att förhålla sig till de här hållbarhetsmålen måste liksom ske parallell. De måste liksom förstå att komplexiteten och man måste genomföra arbeten med de här utmaningarna som utgår från komplexiteten snarare än att försöka reducera komplexiteten till någonting som är kanske mer boxar så här. Om man går in och tittar lite på vad man menar kan vara hållbara lösningar för framtiden så ser man att det finns en rad av olika teman som arkeologer faktiskt kan gå in och diskutera. Till exempel biodiversitet, hur formas biodiversitet, kulturarvsfrågor med mera med mera. Vi har alltså en stor roll att fylla om vi kanske formulerar sätt vi kan jobba med det här. Och Swedigark säger att vi vill bidra med arkeologiska och paleoekologisk data och kunskap för att bidra till sådana här landskapsbaserade system och solutions för hållbarhetsmålen. Bara för att illustrera lite hur tänket går. Det är det att vi kanske idag befinner oss här i nutiden, eller det gör vi ju. Förhistorien representerar en mängd olika sätt att förhålla sig till sina landskap och sina livsmiljöer. Ofta så ser vi att vi liksom har landskap som är väldigt väl anpassade. Det blir en sorts integritet till lokala livsmiljöer. Men de ekonomiska, sociala och politiska systemen har mer och mer homogeniserat. Vi börjar använda samma lösningar för att förvalta våra landskap. Skogsbruk i Sverige idag påminner väldigt mycket om skogsbruk i Sydamerika eller i Asien på andra ställen. För det är ungefär samma förutsättningar som styr de här skogsbruken. Och det här gör att vi riskerar att måla in oss i ett hörn om man liksom tänker på resiliensforskningen som säger att vi måste ha ett diversifierat landskap. Och då är själva den pedagogiska idén här att vi kan använda det förflutna för att återigen kanske börja diversifiera våra användning i framtiden. Med det sagt så säger jag inte att man ska börja använda blästerugnar för att tillverka järn och så vidare. Men man kan i alla fall börja reproducera vissa aktiviteter för att bidra till ökad biodiversitet med mera. Så vi ser på det förflutna som en sorts encyklopedi eller ett stort bibliotek med kunskaper som faktiskt kan hjälpa oss att ta oss in till en sorts diversifierad framtid. Men vi har flera problem. Vi har den här diversiteten i det förflutna. Men väldigt mycket av våra kunskaper av det, vi fragmenterar datan, vi lägger ut den på olika typer av bibliotek. Så att det här stora, enorma biblioteket eller arkivet, det är på många, många olika platser och ibland så vet vi inte ens att datan finns. Och då blir det väldigt, väldigt svårt för oss att kanske
använda den här informationen på ett sätt som vi hoppas att vi ska kunna göra. Och det är egentligen det som är ambitionen av Swedigark, att börja söka de här kopplingarna mellan alla de här olika databaserna, leta rätt på data, bidra med kunskapsuppbyggnad för att hjälpa forskare och andra arkeologer att bidra till det här stora bygget. Om vi ser, vi har otroligt mycket information. Den vänstra kartan är en polygonlager med just alla registrerade arkeologiska lokaler. Om vi ser vilka lämningar som har blivit undersökta eller delundersökta, så ser vi att vi har en enorm potential att bygga en enormt stor databas med arkeologisk information. Allt från inmätningsfiler till makrofossil till kol-14-dateringar, för att alla de här undersökningarna har ju liksom samlat in den här informationen. Men sen har man liksom fragmenterat sin data och lagt den på olika ställen. Swedigark vill bygga ihop den. Och här vet vi ju att vi har två myndigheter som sitter på väldigt mycket av den här informationen, det vill säga mängden av information. Sen har vi många andra institutioner, lokala länsmuseer med mera, utgrävningsfirmor som sitter på information. Och sen har vi då universitet som ofta sitter med specialkompetens. Vi har ju hört nu hur Umeå universitet jobbar med sin SID-databas. Vi har Uppsala universitet, där har vi URDAR. Infrastrukturen är förlagd där i ett samarbete med Riksantikvarieämbetet med flera. Och Tandemlaboratoriet ligger på Uppsala universitet. Stockholms universitet och arkeologiska forskningslaboratoriet. Men tillsammans har också Uppsala universitet och Stockholms universitet SciLife Lab. Karlstad universitet jobbar väldigt mycket med fjärranalys och andra typer av landskapsbaserade metoder. Göteborgs universitet jobbar väldigt mycket med de här hållbarhetsfrågorna, hur man kan använda det förflutna för framtiden. Lunds universitet, där vi har Dark Lab med flera. Det här är inte bara de enda som ska börja jobba med att sätta ihop det här stora biblioteket, utan vi har faktiskt en mängd olika partners i Swedigark. Vi är 8 organisationer, men vi är 21 olika små delpartners inom det här projektet. Så bara komplexiteten i projektet i sig, tycker jag, man ser genom den här presentationen och de som kommer delta. Det är en mängd olika människor. Nu sitter jag här idag och representerar, men de här personerna har liksom bidragit till ansökan. Och vi tänker oss att när vi är som störst, kanske 3 år framåt i tiden, så kan det vara 40-50 personer som mer eller mindre jobbar med att konstruera den här infrastrukturen. Vi tänker oss att vi organiserar oss på följande sätt. Vi har 6 stycken moduler. Modul 1 kommer koordinera infrastrukturen, ta in alla de här, se till att vi faktiskt går framåt i bygget. Modul 2 som leds av Åsa Larsson vid Riksantikvarieämbetet kommer jobba väldigt mycket med att den här mobiliseringen av data som gör att den går bort om de här FAIR-principerna till och med. Vi tar inspiration av FAIR, men vi vill liksom nå litet steg till. Och egentligen så handlar det om att vi liksom vill FAIRify all data i det här sättet. Att vi liksom vill använda det mer som ett verb snarare än en sorteringsprincip. Modul 3 kommer jobba med utgrävnings- och geodata. Det vill säga väldigt mycket av de här inmätningarna av arkeologiska lokaler. Som i sig då blir som ett rumsligt referensverk för infrastrukturen. Modul 4 som leds av Philip Backlund vid Umeå universitet kommer jobba väldigt mycket med att utgå från SID, den infrastruktur vi såg alldeles nyligen, och lägga till ytterligare information och se till att den börjar lira med utgrävningsdatan, och det är ju det som modul 2 gör, att alla vi kan börja samtala och interagera med varandra. Modul 5 tittar på framtiden. Vi kallar det för cutting edge and future data. För vi kan se då att vi använder, arkeologer är väldigt duktiga på att vara kreativa och uppfinningsrika när det handlar om metoder.
Idag så håller vi på väldigt mycket med fotogrammetri, men vi vet inte var vi ska lagra den typen av data, för det finns liksom inte riktigt sådana infrastrukturer. Och det är mycket annan sådana där metoder som vi håller på att utveckla nu, men vet inte riktigt vad vi ska göra med den. Datan, informationen som kommer därifrån. Modul 6, Niccolo De Lunto vid Lund leder modul 5. Modul 6 som leds av Eva Svensson vid Karlstads universitet. För vi tror, för att det här ska lyckas, så kan vi inte jobba ensamma, utan vi måste faktiskt ha en stor kapacitetsuppbyggnad som är nationell. Vi måste få med så många som möjligt som vill gå in och jobba med det här byggandet, som vill bidra med data, information, som vill liksom interagera med oss. Och då pratar vi inte bara om forskare, vi pratar om alla arkeologer ute i alla verksamheter. Så det här är nästan mer ett, liksom, ett rop på hjälp. För att vi ska få det här funka så måste vi jobba brett på väldigt många nivåer. Och här tänker vi att vi kommer ha kontinuerliga workshops, vi kommer ha kontinuerliga informationsmöten, vi kommer ha hackathons där man får jobba med infrastrukturen och faktiskt vara med och bidra. Det är liksom principen av den här co-learning som är grundläggande för det. Här vågar jag inte ens gå in och diskutera för jag är alldeles för tekniskt obevandrad, men så här ser den kanske ut då som en sorts generaliserad modell över hur det här ska aggregeras och själva flöden av olika, olika information i infrastrukturen. Tanken då är sen, när vi får till det här så ska vi faktiskt ha någonting som påminner lite om den här illustrationen. Att vi ska kunna få ihop de här komplexa landskapsinformationen från molekyl upp till största struktur. Så hela den här informationen ska kunna kommunicera med andra, så vi kommer kunna ta ut liksom nästan holistiska datasätt ur landskapet hur många gånger som helst. Och det ska då kunna leda till vad vi ser groundbreaking research. Och bara för att peka lite på vilken typ av forskning, att det handlar om, det är arkeologin 10 år framåt i tiden som vi funderar på. Och det handlar väldigt mycket om att vi tänker oss att det ska vara liksom den här datavetenskapen och arkeologin som närmar sig big data. Vi ska kunna jobba aktivt med global environmental change, digital miljöhumaniora och materiell kultur, men också vad det kanske mest framgångsrika arkeologiska standardverktyget för alla arkeologer att använda i utredningar inom landskapsplanering, konsekvensanalyser med mera. Vi har en totalbudget på omkring 132 miljoner som vi ska använda över 6 år. Och det är ett ganska komplext system. Det här är bara en illustration över att de här modulerna kommer jobba parallellt med varandra, men att vi har som milstenar, eller ska jag säga, då vi ska liksom knyta ihop det. Så att vi hoppas redan att i slutet av 2023 så ska vi kunna ha någonting som börjar kommunicera med varandra. Men i slutet av 2027 så ska vi ha någonting som ska vara fungerande. Och man kan läsa mer om oss. Man kan hitta all kontaktinformation på den här hemsidan, swedigark.se. Där står det lite mer utförlig beskrivning av vissa tankar vi har där. Men framförallt om ni vill prata med någon som jobbar med de olika modulen eller några av medlemmarna just i de som har skrivit ansökan, så hittar man kontaktinformation på den här hemsidan. Tack så mycket.